Då är det dag 17 och idag blåser det och regnar inte, vilket är skönt. Det blåste bara den där. Nu har det lugnat sig lite grann, men... Vi gjorde väldigt bra fart, men vi har inte haft så mycket segel uppe heller, så det har ändå varit rätt vi har bara tryggt. haft stormfocken och tredje revet. Vi laddar väl upp lite grann inför typ imorgon och dagen efter skulle det blåsa på som bara den. Enligt vad prognosen har sagt i alla fall. Ja, det är väldigt osäker prognos dock, men det ser ut som att det kan börja blåsa upp mot 35-40 knop. Så vi försöker ladda upp inför det. Ja. Men det är väldigt skönt att det ligger stilla och driver och behöver styra i regnet idag. Vad sa du? Att man inte behöver styra i regnet idag. Nej, i natt låg vi och drev också. Det var ju vindstilla och vi orkade inte göra någonting, så vi bara låg och drev istället. Ja. Tredje natten vi har drivit på den här samma. Ja, alltså vi har drivit 2 hela nätter och en halv natt. Ja. Och så drev vi när vi fixade med styrningen också. Det kommer inte bli bra snitt på den här resan, det är ett som är säkert. Nyservade vindberoret styr på superfint. Vi har precis fått ner nytt väder. Och det ser ut som att i övermorgon kommer det bli storm. Alla våra väderkällor varnar oss, så att det blir en åka av. Så som det ser ut nu kommer vi vara långt ifrån de värsta vindarna, men det kommer fortfarande bli rätt starka vindar för oss. Men Det var inte jättelångt från här, om du, och där var det ju 48 knop eller sånt där. ja, en symbol som vi inte har sett innan i gripfilerna en gång. Nej. Ja, så vi ändrar kursen lite grann och går ganska mycket söderut bara för att försöka komma bort från det så mycket som möjligt. Här är lite nybakta bullar inför planeringsmötet. Ja. Vi ska bestämma oss hur vi ska göra med drivankare och hur vi ska hantera de kommande hårda vindarna. Ja, ikväll väntas det ju öka från typ 20 knop kanske till att börja med, och sen så bara ökar det till, vi vet inte exakt var, men i prognosen just nu så ser det ut som att det ska sluta på 32 kanske, något sånt där. Ja. Vilket ändå känns helt okej, men å andra sidan så är från en gripfil där nere igår kväll så skulle vi ha 48 knop, inte alls speciellt långt ifrån oss. Ja. Och sen så laddade vi ner en ny natt eller morse och då hade det ändrat sig, flyttat på sig ganska mycket, men var lite mindre, och det känns som att det kan komma lite vad som helst ungefär. Ja. Så vi håller på att gå igenom vilka förberedelser vi ska göra, plocka undan saker, plocka in saker utifrån. Nu har vi precis gjort en superpackning av vårt drivankare. Preppat det med lite kättingar och grejer, och både en kätting vid själva drivankaret för att få lite mer vikt där så vi inte åker upp till ytan. Och sen så en kätting närmast båten som vi har en slang på också för att skydda mot så att ingenting skaps av mot någon, ja, där tampen är närmast båten. Och sen svirvel har vi också, för det var det när vi tappade styrningen och launchade drivankaret, så anledningen till att det inte höll oss så bra var för att det hade twistat sig. Ja, jag tror att det hade packat ihop sig från början lite grann också. Ja. Vi sätter på en svirvel också i alla fall. Vi ska rigga det på däcken också i alla fall. Tanken är med det här att det ska bara vara att skicka i det i stort sett. Om vi bestämmer oss för att göra det. Så jag vill hoppas att det inte blir så. Hoppas att vi slipper, men det ska i alla fall gå att göra lätt om det behövs. Ja. Ja, då har vinden börjat tillta lite grann. Vi ligger på tredje revet och stormfocken på en halvvind nu på sydliga vindar. Jag har ingen aning om riktigt hur mycket det blåser för vi har ingen vindmätare, men vad skulle du gissa, Petra? 20-25 knop. Något sånt. Det är väldigt bra fart också. Nästan 7 knop. Det händer inte så ofta. Klockan är nu 2 och vi har legat och kört runt 7 knop genom vattnet här ett tag nu, vilket är lite för fort för oss. Och bara stormfocken och tredje revet i storen. Så planen är nu att plocka ner storen och bara köra stormfock på den där. Ja, vi har legat på en halvvind här nu för att hålla oss så långt söderut som vi kan.
Men nu kommer vi behöva åka med de sydliga vindarna lite grann istället för att vågorna börjar bli lite väl stora. Så nu ska vi fixa segel, men tror det eller ej, men vi fick faktiskt ett möte här som var så tajt så vi var tvungna att vänta ut det först bara. Det var en tankbåt som bara en sjömil bort eller något sånt där, eller vad är han? Så vi var tvungna att ropa på honom faktiskt för att fråga vad som hände, men han hade koll på oss och girade lite. Den här bröt precis lite tidigare, det blivit direkt på oss. Ja, nu är i alla fall dagen då det är de hårda vindarna är här och vindarna är inte så farliga och för det mesta vågorna är heller så farliga, men ibland kommer det... Det har kommit ett par riktigt stora som har brutit som det är bra att vi ligger med akten mot, kan man säga. Men det har inte varit så kul att hamna vid sidan mot dem. Nej, verkligen inte. Men så länge det har gått bra. Väldigt fint väder. Ja, det är sol för en gångs skull. Det är bra fart i rätt riktning också. Dag 21, både idag och eller nu är det på morgonen, men igår och idag så är det motvind mot Azorerna, så vi måste kryssa sista biten. Nu står vi och stampar mot vågorna, inte ens rakt mot Azorerna. Det blåser ganska mycket också så det är ganska tufft att kryssa. Ja. Det hade varit en grej om det var lite finväder, men det är det inte. Stora vågor och i natt så vågade vi inte ens ligga så högt mot vinden för vågorna var så stora så vi började falla av lite och slått helt fel håll en stund över natten. Lite trött, Petra. Mm. Titta upp också. Bra att du höll i skålen ordentligt i alla fall. Lite gröt kvar. Vi har insett nu när vi har kryssat ett tag nu att vi kommer ingen vart och vi kommer inom de närmsta dagarna typ inte komma någon vart heller riktigt. Det kommer vara... Nej, det är alldeles för mycket sjö för oss. Vi kryssar ju dåligt i vanliga fall och nu är det världens hela sjö så vi står bara och stampar. Eller ja, vi kommer någon vart men vi kommer inte mot målet. Vi åker liksom bort från målet. Effektiv fart på 1,5 knop mot Azorerna ungefär. Vilket inte är så kul. Så vi tänkte göra en annan sak istället. Vi tänkte vi kommer nog slänga i drivankaret, eller vi kommer göra det. Ja, diskuteras oss fram till. Så tänker vi tillbringa 2 närmsta dagarna, typ kolla på film och laga mat och sen så kommer det vara, som prognosen ser ut nu, väldigt fördelaktiga vindar upp till Azorerna. Vi förlorar kanske, vad vi tror, våra beräkningar att vi kommer förlora ett halvt dygn på det här. Så vi kommer komma fram ett halvt dygn senare och då känns det värt det. Ja, hoppas vi bara att vi ligger någorlunda bra på drivankaret, får vi se. Ja, vi har ju ingen aning om vi kommer ligga bekvämt på det heller, så det kanske är Då får vi väl ta upp skiten igen bara eller något. Ja. Ja, nu kör vi. Nu kör vi.
Efter nästan ett dygns drivande så är vi nu i farten igen. Vi spenderade tiden drivandes med att kolla på film och äta äppelpaj och sova. Vilket var väldigt skönt, för om vi hade seglat hade vi ändå inte ens gått mot Azorerna. Ja. Det var bra, men det var ju ganska rulligt fortfarande. Det var inte bekvämt. Det var inte super nice att bara ligga på drivankar, vilket det hade vi väl förstått också. Men det var skönt ändå. Skönt att vila. Ja. Sen hade det ett helvete med att få upp drivankar i morse, för det blåste ganska mycket. Det gick ganska mycket sjö och det var... Vi var inte ens säkra på att vi skulle ens lyckas få upp det. Så, men vi lyckades till slut. Med hjälp av motorn och några starka armar. Det var helt... alltså det sitter ju verkligen fast i vattnet när man försöker dra i det. Och så när det går sjö 2 meter upp och ner liksom, så rycker och drar ganska skapligt. Så det gick slut. Och så får man passa sig att handska på sig på grund av alla örlogsmän också. Ja, vi tror ju att jag brände mig på sån igår ju. Ja. Idag hittade vi massa såna tentakler på tamparna också. Så att... Det kryllar av dem i vattnen här. Vi har sett hur många som helst hela tiden. Idag har vi bara legat in hela dagen typ. Det är sånt jävla dåligt väder. Det var regna hela dagen. Så vi bara satte en safe segelsättning i morse och sen så har vi legat in hela dagen typ. På något vis känns det ändå som att det bara är att nöta på. Ja, det är inte långt kvar nu. Vi orkar inte pusha längre heller, så vi bara sätter i någonting så går vi in i värmen. Och där är torrt. Och tar det lugnt. Vi kommer säkert orka pusha mer om det är lite bättre väder. Ja, alltså man kan vara ute och hålla koll lite mer på seglarna. Ja. Nu ska vi gå in, ladda ner nytt väder, äta lite middag. Vi kanske ska kolla på film till middag. Ja, kan jag. Efter vi laddat ner vädret. Japp. Oops. Steka ägg på sjön är inte jättelätt. Och idag är han som fyller 30. Va? Kan det va? Det fastnar de. Jag hoppas på att jag såg den här på 30-årsdagen, men det är inte. Så blir det inte. En god pyttipanna lunch. Lyxigt. Lyxlunch. Lyxlunch. Det bästa vi kan göra efter så här många dagar till havs. Yep. Har inte så mycket resurser. Vinden har vänt, vädret har vänt. Ja, det är nice så. Igen. Humöret är lite bättre nu än vad det varit de senaste dagarna. Vi kör rakt mot Azorerna i 5,5 knop nästan. Det känns fantastiskt. Just nu håller vi på att njuta en god lunch. Kål i ugn. Potatismos och ägg. Inte så mycket utbud av färska grejer, men kålen är... Kål håller sig verkligen sjukt bra alltså. Ja, det är första gången vi äter kål nu och den som ny. Och potatisen håller ju också jättelänge så att... Jag vet inte om ens preferenser ändrar sig, men det är faktiskt väldigt gott där också. Ja, vi har lite mindre än 200 sjömil kvar och vi går på en stabil halvvind här inne i det sista. Vi har riktigt bra fart. Nu är vi väldigt snart framme i Horta. Vi har bara 37 sjömil kvar nu. Och hade det inte varit för att det var så mulet och grått så hade vi säkert sett land nu, men vi ser inte det riktigt än. Så vi har vi även... Nej, jag skrämde den! Ja. Kanske på tiden. Då var den inte skadad i alla fall. Då kan den flyga iväg. Ja, den i alla fall åkt med oss i nästan ett dygn. Så det var väl på tiden att den skulle flyga vidare. Nu ska vi äta lunch. Spana efter land. Ja, nu är vi framme vid Azorerna då. Ja. Jag hade förväntat mig någonting lite mer soligt. Varmare. Ja. Jag hade föreställt mig det i alla fall. Men... Det
bara Ja, ja. hoppas att det blir bättre väder. Det är riktigt ruggigt. Vi bara runda udden här och slänger i ankaret. Vi är borta och går och lägga oss. Ja. Så ska vi ta test imorgon. Förhoppningsvis. Vänta ett dygn och sen är vi fria på i land. Vår lilla kompis var inte långdragen. Fortfarande med här. Lilla fågeln. Och se om man bestämmer sig för att hoppa av nu på Azorerna kanske.